Hej på er! Det var länge sedan jag gjorde någon video, det brukar jag alltid säga, så jag följer traditionen. Men jag kan inte följa traditionen med det andra påståendet jag brukar komma med, att det är ont om svenska modeller. För tvärtom, i år är det hur många svenska modeller som helst som kommer ut. Och jag varken har råd eller lust att köpa och titta på alla, för att jag är inte sponsrad av någon, jag köper allting själv. Men idag har jag en sån viktig nyhet som jag tycker är viktig framför mig, och det är Trix eller Märklins modell av det svenska ångloket F. Lång tid tillbaka stambanornas kung, innan de såldes till Danmark, de här loken, och senare kom tillbaka till Sverige mer eller mindre som museiföremål i moderna tider. Den här modellen är SJ F1200 och det är en version som står på Järnvägsmuseet idag, som förresten jag har förstått ska öppna i år. Och den är också i museiutförandet, det vill säga så som modellen kan ses på museet idag. Det kan vara intressant, för att då kan man köra med det på en modern bana och ha det som ett museilok utan att det liksom så att säga blir någon anakronism. Men nog med snacket, vi ska kika på den nu. Häng med! En sak ska jag säga i alla fall innan vi börjar den här videon, och det är att jag kommer att göra, de syner jag gör framöver kommer jag göra lite annorlunda. Jag kommer att skippa betygssystemet som jag har använt. Jag kommer fortfarande värdera saker, jag kommer fortfarande vara kritisk och jag kommer vara berömmande om andra saker. Men betygssystemet tycker jag har slagit lite fel ibland. Särskilt när man pratar om såna här lite mer mjuka saker som prisvärdhet. Vad får jag för pengarna? Där har uppfattningarna divergerat väldigt mycket. För att jag har ju bedömt ur en ren teknisk aspekt. Hur många finesser, hur mycket detaljer, hur mycket byggkvalitet får jag för pengarna? Så har jag värderat pris. Men det finns ju annat med i det här. Till exempel att det är en unik modell eller någonting som aldrig har funnits förr på svenska marknaden. Eller någon småserietillverkare som gör någonting, typ Eko. Och då känner jag att det här slår lite fel. Därför att det är inte tvättmaskiner där du kan jämföra A till B, utan det finns andra värden i det här. Det gäller de andra betygen också. Vatten rinner under broarna, hur bedömer man kvalitet och så vidare från det ena till det andra. Så att jag kommer att göra bedömningarna lite mjukare framöver. Nu hoppas jag att det är ingen som samlar tvättmaskiner eller någonting sånt här blir kränkt när jag säger det här. Men det är så jag ser på saken. Så med det sagt, nu kikar vi på den här på det sättet. Men då kör vi väl igång då. Traditionen förespråkar en så kallad unboxing som inte alla är roade av, men jag vet att en del är det, så jag gör då den gruppen till viljes här. Och så tar vi och packar upp den här skönheten som jag hoppas att vi hittar här i. Det ser ut precis som Märklin-kartonger brukar göra, eller Trix. Vilket vi nu väljer. Det är lite latcher det här med varumärket. Varför säger man inte Märklin 2-räls eller någonting sånt där? Jag gillar inte det där när man håller på att spexa runt med varumärken. När det i princip är samma saker. Så här, det kommer ur ett tungt lok. Vi tittar på det direkt istället för att titta på runt omkring. Oj! Här ramlar ut på sidorna ur förpackningen något som ska hålla loket på plats i sidan. Det är bra, det skrämde mig lite grann. Där tar vi bort de här. Jag ser att det ligger lite vitrintillbehör i vanlig ordning med. Det ser ut att vara plogar och gardjärn som ligger i den här påsen. Oj, vad skrämda plaster. Och vad som ser ut som lite stegar och andra detaljer. Vi får nog återkomma till det här. Vad det är för någonting. Hela 3 påsar faktiskt. 3 påsar med prylar har vi i här. Okej. Det blir lite att plocka med sen. Börjar likna Rocco det här. Vi plockar upp. Försiktigt. Det är väl inpackat. Ligger bra i lådan. Jag känner mig faktiskt rätt trygg att det här har kommit fram helt i och med den här inpackningen. Bra packat. Och så tar vi fram skönheten som... Oj, det är mycket detaljer här och i vanlig ordning. Man får vara lite försiktig när man tar upp det här ur lådan. Plast som följer med. Det är som gjort för att man ska bli distraherad. Så tappa modellen så där.
Oj, oj. Här har man ju verkligen ansträngt sig och format plasten, men bra det att man spenderar tid på packning. Och vilken skönhet! Det här är fina detaljer på det här. Jag ser också att modellen är ganska väsentligt förändrad från den danska versionen, det vill säga E-loket. Danska DSBE, vilket är vad de här loken kallades sen när de flyttade till Danmark. Danmark byggde för övrigt en egen serie med de här loken. Så modellen är annorlunda. Jag ser direkt att det saknas en ångdom och jag ser att nitning och lite sånt ser annorlunda ut. Jag ser att det sitter en rökgenerator i skorstenen. Ja, det är alltid någonting. Oj, oj. Och detaljrikedomen, den är inte dum. Helt och fint. Vid en första okulär besiktning ser allting väldigt bra ut här. Jag ska ta och väga modellen. Det hör till. Får ju nästan inte plats på vågen, men loket väger nästan exakt ett halvt kilo. 499 gram. Det är bra. Ja, det är själva loket det. Vi ska titta lite närmare på det strax. Först ska jag titta vad mer som finns i kartongen i form av bruksanvisningar och manualer. För det behöver vi ju kika på om vi ska kunna köra. Det är som vanligt ett litet fint sån här utdrag. Garantikort, sånt där man aldrig läser. Det finns bruksanvisning på flera språk. Det verkar bara finnas en relevant bruksanvisning i den här och det som är på svenska. Så vi slår upp och tittar. Man hamnar ju direkt på svenska, hur det nu kan komma. Allting är det här vanliga. Man pratar om multiprotokollkörning här och det ska jag väl säga direkt att det här är en digital modell. Något analogt alternativ finns faktiskt inte tillgängligt, vilket jag tycker är synd av olika orsaker. Det finns 22 kopplingsbara funktioner. Bland annat sånt som glöd i eldstaden tycker jag är trevligt. Rök naturligtvis. Lite trafikljud, vattenpump, injektor och lite såna här saker. Känns som något man brukar få ungefär. Lite grann om programmerbara adresser. Jag ser att det finns Railcom på dekodern, det tycker jag väl är bra. Här har vi det på slutet på olika språk. Lite tilläggsinformation. En påse här. Det är alltså vitrindetaljer som man använder om man inte ska ha koppel på. Så finns det då lite alternativa kopplar. Ja, det ligger mer så. Det ligger lite av varje i påsarna. Det var lite märkligt sorterat. Men hur som helst, om vill man inte ha koppel på loket utan vill ha den i vitrinen så kan man montera de här plogarna. Det är synd att det är vitrindetalj, tycker jag det ser ut som. Jag hörde någon sa det här också, så att kan man verkligen inte köra med plogarna monterade. Detsamma verkar gälla de flesta övriga detaljer, stegar och annat som ska sitta på loket. Och ja, det är väl upp till var och en det här, för det ser väldigt bräckligt ut. Och det kanske är en god idé att inte montera det. Det är mycket detaljer. Något jag ska titta närmare på som verkar intressant här, att det är inställningsbart avstånd mellan lok och tänder. Och från fabriken så ska det här alltså vara ett långt avstånd. Men man kan alltså korta av det då. Men det ska jag inte göra, för jag kommer att köra med det här loket. Man ska tydligen kunna ta bort den här insatsen med kol. Jag gissar att dekodern sitter monterad där under, så det ska vi också titta på. Rökgenerator finns och det är väl vackert så, men för det här priset skulle jag vilja haft dynamisk rök. Det får man på andra märken i den här prisklassen. Sen har vi de vanliga smörjtipsen. Hur man byter slirskydd. Och som vanligt då i Märklins instruktioner, men då ska man ta en stor flaska och pytsa ner olja i. Nej, det är inte så man smörjer. Man ska ha en väldigt fin tandpetare eller någonting på sin höjd att smörja med. Men det är bra att de talar om att man ska smörja loket i alla fall. Men innan vi gör någonting mer så kör vi lite grann och tittar hur loket går och fungerar. Innan man börjar köra så måste man ju naturligtvis sätta en adress på loket när man kör DCC, och jag hann väl inte mer än börja läsa av dekodern förrän det här loket började ge mig lite obehagliga överraskningar.
Det här är ju dessvärre som vanligt med Trix-dekodrar eller Märklins-dekodrar när man ska köra DCC. De fungerar helt enkelt inte bra. Man behöver stänga av alternativa protokoll. Så när jag fick häng på adressen på loket så fick jag ju gå in i CV50 och nolla den. Och det innebär att det bara finns DCC i loket och inga andra protokoll och analogkörning är avslängd. Då slipper man de här sakerna. Jag förstår inte varför det här bara händer med Märklins-dekodrar på DCC. Då tar vi och testar krypkörning. Loket är oinkört här och det går väldigt mjukt och fint tycker jag. Det är väl möjligen den här egenskapen jag brukar se det här hos Trix. Att det gärna startar med ett litet ryck och rör sig accelererar hastigt upp till första fartsteget. Det här är ojusterad dekoder så att det är mycket möjligt att det går att justera ner nedersta fartsteget en aning. Som ni ser vevrörelsen, jag tycker den är väldigt snygg, det rör sig fint. Allting här, koppelstänger och länkar och allting. Ser jättesnyggt ut tycker jag i rörelsen. Så kör vi lite linjekörning, testar hur det går och jag måste ju säga att det går bra överlag. Det finns inte minsta tillstymmelse till instabilitet i gången på det här loket. Jag tycker det går snyggt och prydligt genom kurvor, växlar och så vidare. Inte minsta tillstymmelse till krångel. Strömupptagningen verkar helt okej. Här testar vi 420 mm. Det är det snävaste jag har. Så jag har inte minimigränsen på banan. Men det här är 420 mm. Och det går alldeles utmärkt. Det är inte någon tvekan här inte. Och så tar vi oss igenom lite växlar och annat som jag vet är lite bökiga. Det är inte alla lok som klarar den här passagen. Men det här går jättebra faktiskt. Vi tar och ger oss in i verkstaden istället. Då kan jag konstatera att det här loket, om vi tittar på undersidan, så har 2 slirskydd. Det är på den bakre av de 3 huvudaxlarna. Inga övriga slirskydd. Det såg först ut som det var strömupptagning på främre löpbogen, men det är det inte. Men det är strömupptagning på de 3 huvudaxlarna, inte på den bakre löpbogen, men det är strömupptagning på tändern. Så att på de flesta axlarna är det. Högtalare har vi i tändern. Och överlag kan man väl säga som så att all elektronik ligger i tändern medan drivningen sker på loket. Rökgenerator sitter som sagt inbyggt, tycker jag är jättetrevligt. Inte dynamisk men ändå. Dekodern sitter monterad under kolet som man lätt lyfter av genom att nypa till lite på sidorna. Så lossnar det snällt. Dekodern sitter med 21-polig kontakt. Främre löpbogen rör sig i sidled på en upphängd skruv, så det gör ju det att den rör sig åt sidan när man ska ta en kurva samtidigt som den roterar lite. Och det gör att även ett ganska långt lok som det här kan hålla spåret. Om vi tar och tittar vad som döljer sig inuti loket. Man tar isär de 2 skruvarna som gömmer sig bakom löpbogen. De övriga skruvarna gömmer sig bakom den bakre löpaxeln. Det är alltså 4 skruvar man ska ta loss för att få kåpan att släppa. Man lyfter kåpan i bakkant och vickar upp den så att säga. Och sen så släpper den i framkant också. Här ser vi kontakter till topplykta och hyttbelysning med mera. De går emot, det är stift som går emot kretskortet inne i loket. Här har vi rökgeneratorn. Den kan man ta loss och byta ut om det skulle vara någonting som går snett med den. Till den här videon lyckades jag inte få fram vad det var för motor som sitter i, om det är 5-poligt eller annat. Det står inte på Märklins hemsida eller någon information. Kommentera gärna här nere om ni vet vad det är för någonting. Här ser vi koppelmekanismen också som man kan dra isär en aning eller skjuta ihop lite grann för vitrinförvaring. Den är så att säga teleskopisk. Allting sitter snyggt och prydligt in i loket. Det är ett kvalitetsbygge som vanligt när det gäller Märklin. Låt oss ta isär lite grann för att titta hur drivning och hjulupphängning ser ut. Bakom den här plastdelen sitter skruvarna monterade då till underdelen av loket. Man behöver ta bort löpbogarna för att komma åt skruvarna till underredet. Men när väl det är gjort så är det inga som helst problem.
Nu kan vi tydligt titta in hur drivningen är konstruerad, och det första jag blir väldigt glad att se, det är att alla axlar sitter separatlagrade. Den främre och den bakre axeln är stela i höjdled, medan den mittre fjädrar. Det är ganska intressant att se redan från fabrik att det är ett mässingsdrev på själva drivaxeln, medan resterande drivning är gjord av plast. Det är ju en konstruktion man brukar klaga lite på, att metallen äter plastdrev. Men personligen har jag inte sett att det någonsin skulle vara ett problem. Det är nog om man kör jättemycket, typ Miniatyr Wonderland eller någonting, som det där blir ett problem egentligen. Är det bara väl smort så ska inte det här vara något större problem med slitage. Jag trodde först att det var kontaktbläck som satt i den främre löpbogen och att de här hjulen alltså hade strömupptagning. Men så var det inte. Det är helt enkelt en fjäder som ska se till att hålla rätt tryck mot spåren. Allting är som synes väldigt lätt att plocka isär och sätta ihop. Dragkraftprovet hade jag lite svårt att få konsistent, för att det varierar mellan 0,4 Newton och 0,6. Så det beror lite grann på i vilket läge hjulen befinner sig. Så att jag gör helt enkelt som så. Jag gör en ovetenskaplig kompromiss och säger att 0,5 Newton. Det är inte jättemycket, men det är okej. Detaljering ska vi prata om såklart också, och jag har ju väl gnällt på Märklin lite grann ibland att de inte är så duktiga på det där, men den här modellen är fin. Den är väl detaljerad, den är snygg och ändå är den inte ömtålig. Man har valt att lägga väldigt mycket vitrindetaljer i påsar för att minska på bräckligheten, och jag kan tycka att det är klokt. Det är jättesnyggt tryck, jag ser inga limfläckar, det finns liksom ingenting sånt. Jag noterade att topplyktan sitter lite på 3/4, jag vet inte om det är jag som har gjort det eller om det var så från början. Men frånsett det ser allting jättebra ut. Väldetaljerad hyttinredning och även tänderns insida är bra detaljerad. Det finns en sak som jag stör mig på lite grann dock, och det är den här gjutranden upp till på pannan. Det är ganska taffligt gjort faktiskt. En annan sak som är lite synd är att de plogarna som ligger i en av vitrinpåsarna inte går att ha påmonterade och köra med. Men det ska gå att fixa till, säger flera som har försökt. Antingen genom att fila ner plogarna lite grann eller att korta fästena. Just ja, färgen var det ja. Jag har gjort lite inlägg på olika forum, och är det någonting folk har skickat meddelanden till mig om så är det färgen. Men jag gör ju som man brukar. Jag ringer en vän. I det här fallet Jonas Andreasson från Skånska järnvägar. Han är inte bara väldigt duktig på tåg och har en hel del kunskaper om det här, utan han är också en duktig fotograf och väldigt bra på färg och form överhuvudtaget. För några saker kan jag berätta i alla fall, och det är att här är bildbevis på att Märklin faktiskt har varit på Järnvägsmuseum och kollat färgen. Men för att sammanfatta vår diskussion här så kan man säga att färg är ju en upplevelse. Så man uppfattar den väldigt olika. En färg är inte ett fysiskt föremål som har ett absolut värde. Pigment reflekterar ljus, filtrerar bort alla andra färger och visar bara det som studsar. Om ljuset då är påverkat av någonting, någon annan färg eller någonting, så blir upplevelsen av färgen någon annan. Så I rest my case när det gäller färgen. Ja, då var det väl dags att sammanfatta det här då. Jag har gjort lite grann på Facebook. Jag har teasat lite grann om priset i ett forum. Jag har lagt ut ett annat inlägg och fiskat lite i ett annat forum på Facebook. Och jag har fått fantastiskt mycket svar och kommentarer både i forumen men också privat på Messenger och annat med folk som har haft synpunkter och berättat saker och delat sina upplevelser. Och jag kan ju inte ta så mycket hörsägen i beaktande egentligen när jag gör en synare, för att jag kan bara gå efter mina egna observationer och sen kan jag få dem verifierade med vad andra tycker och tänker, så det är ju så jag använder kommentarerna i huvudsak. Men en sak som jag gjorde i ett Facebook-forum, det var att jag la ut en liten teaser, en liten videoteaser om recensioner på den här modellen och jag tjatade om priset. Det tänker jag inte göra nu. Jo, det är klart jag ska prata lite om priset, men det som jag vill säga det är det att den här diskussionen är ingalunda självklar. En del säger att det beror på den usla svenska valutan.
Det är bara delvis rätt. Andra påstår att det har att göra med marknadsstrategier. Det är också delvis rätt. Alltså marknadsstrategier hos MJ-tillverkarna. Vi börjar se en förändring i marknaden som påverkar både pris och utbud på olika sätt. Och jag tycker det här är en separat diskussion. Den här modellen har fått ett oförtjänt stort fokus på priset, men jag skulle tyvärr säga att det kan vara så att det här är det nya normalläget och det här bara är den här modellens prissättning bara är ett barn av sin tid. Det kan vara så illa. Men om jag då tittar på min upplevelse av vad jag fick för de här pengarna, så kan jag väl sammanfatta det som så att jag är jättenöjd. Det är ett mycket fint look. Mycket bra modell. Den har inte spårat ur, den har inte fallerat på något sätt någon gång. Den går klippstabilt i spåren. Den är snygg, den är väldetaljerad. Jag har inte särskilt mycket synpunkter egentligen. Annat än att jag tycker väldigt illa om Märklins dekodrar som inte fungerar som de ska. När jag ställde den här på programmeringsspråket så fick jag ju ett skrämskott som hette duga. Först när jag körde reading behavior, det blev bara en liten kort filmsnutt av det där, för att som ni förstår så var det var inte fokus på att filma i det läget när loket började dra iväg. Men det är det ena grejen med tricks. Jag löste det genom att ställa om CV50 och sen dess har dekoden betett sig fint. Men jag blir också lite förbryllad över det faktum att man inte monterar powerpack i en modern dekoder. Och än mer förbryllad blir jag av det faktum att det inte går att eftermontera Märklins eget powerpack på den här dekoden. Och då börjar jag klia mig i huvudet och fundera, jaha, är det här snålhet av Märklin då att snåla in på det här powerpacket? Men om det vore riktig girighet så skulle de väl för 17 ha gjort så att man kunde köpa deras ganska dyra powerpack och montera in. Men det har man heller inte gjort. Sen fick jag höra av en källa att nej, men det här är inte Märklin själva som bygger den här modellen, utan det är en underleverantör och då stoppar det med en annan dekoder. Och då tänker jag, jaha, hur svårt kan det vara för Märklin att be dem stoppa i en ordentlig dekoder då? Nu har jag ju inte betygssystemet kvar som jag sa i början av videon av olika skäl, för jag tycker att det slår lite hårt åt olika håll och kanske rent av ger en lite missvisande bild av modeller. Men mitt slutomdöme av den här modellen är alltså att jag tycker att den är toppen. Jag kan rekommendera den. Ja, det var väl allt för den här gången, så att om ni gillar det jag gör, prenumerera gärna på kanalen, ge mig gärna en tumme upp, men framförallt kommentera gärna väldigt mycket här i fältet nedanför vad ni tycker och vad ni vill se mer av och kanske mindre av och så vidare. Och kommentera gärna modellen och annat också, för att det tycker jag är värdefullt. Och tills vi ses igen, kör försiktigt!